Avsnitt 4, är vi redo? Tänk att det redan gått 4 avsnitt. Det är sjukt. Ja, det är faktiskt sjukt. Och det är faktiskt folk som lyssnar. Det är sjukt. Alltså, vet du, ska jag vara ärlig? Jag har inte vågat kolla. Alltså, om folk lyssnar. Nej, men det är folk som lyssnar. Är det? Absolut. Jag vet ju att våra kompisar lyssnar, vilket jag är väldigt tacksam för. Tack så mycket, ni är bäst. Men är det så? Vi har ju folk som kollar både på YouTube, där podden finns som en podcast. Och sen är det många som lyssnar också på Spotify och podcastappen och nu fick sånt. jag press. Så det är jag väldigt glad för. Vad kul, jag med. Det är så här, visst, folk är vana att se oss dansa, men kanske inte så intresserade av vad vi har att säga alla gånger. Nej, och så kanske vi inte är sådär jättenormala heller, tycker jag. Eller vi är lite knäppa. Aningen knäppa. Rulla introt. Jo hörni, gjorde du så här? Oj, det var länge sedan. Så mamma var typ liten och skulle vara cool. Va? Gjorde jag så här. Gjorde man? Ja, alltså vi gjorde så, men vi vet inte varför. Det är ingen av vad det betyder. Det var misstag av mig. Ja. Jag har aldrig gjort så förut. Nej, vi gjorde så för att vi tyckte det var coola. Ja. Jag håller mig till peace-tecknet. Gör det. Jo hörni, what's up? Välkomna till ett nytt avsnitt. Hoppas allt är bra med er. Tjoho. Förresten, jag kommer på det att det är folk som lyssnar. Det är ju inte vi van med. Vana med? Nej. Nej, det är inte vi vana med. Nej. Jag gjorde i alla fall peace-tecknet. Det där jag alltid gör när jag drar min introfras där. Men så lyckas jag hålla tummen upp så det blev något 3-tecken. Ifall ni inte förstod vad som pågick. Intresseklubben antecknar. Jajamän, det gör de. Anteckningsblocket är fullt. Ja, det är. Men Julia, hur är läget med dig då? Nej, hur är läget med dig? Nej, hur är läget med dig? Nej, jag vill att du börjar. För jag ska berätta hur läget med mig. Det kommer leda in till en annan story. Vad duktig du var på svenska då. Jag har problem. Men ändå ska du tillrättavisa mig. Hur mår du? Fint. Är det så? Ja, mot toppen. Ja, för de andra gångerna har du ju varit lite låg. Ja, men idag har jag druckit x antal koppar kaffe. Just det. Först morgonkaffe, givet. Sen har vi varit på föreläsning på förmiddagen här tillsammans med YouTube på Googles huvudkontor. Stek. Jag sa det först. Ja, och då blev det kaffe och fika där. Och nu sitter jag med en Celsius här. Så jag är lite överpeppad på det här. Det är inte bra det där. Klockan är ju bara, jag vet inte vad klockan är, men det är mycket koffein på kort tid, va? Jag kan hantera det. Okej, så du är på topp. Jag är på topp. Vad är det i veckan då? Var i Sundsvall i helgen med syran som när vi spelade in förra veckan. Eller vet du vad, jag har inte koll på när vi spelade in avsnitten släppts. Men syran fyllde i alla fall 28 förra veckan. Och då tog jag med henne till Sundsvall i helgen. Så var vi där, bodde på hotell. Bodde på Södra berget. Supermysigt spahotell med sjukaste utsikten över hela Sundsvall. Jättefint. Så var vi på Himlabadet ute i Birsta och shoppade. Och, ja, vi har våran runda när vi brukar vara där. Föreläst har jag gjort. Ja, det har du. Jag gör sådana seriösa grejer också. Oj, du är vuxen du. Vad har du föreläst om då? Blommor? Nej, om sociala medier för dansare. Ja. Vi har ju en ganska ovanlig expertis inom dansområdet just med att vi jobbar med sociala medier och jobbar som dansare, vilket många andra inte gör, speciellt inte här i Sverige. Så då brukar du och jag, för du också har varit och föreläst i veckan på en annan dansskola. Och då brukar vi föreläsa. Hur kan dansare nyttja sociala medier till sin egen verksamhet? Och det tycker jag är skitkul. Jag hade min första egna föreläsning i veckan också. Vi brukar göra det tillsammans, men nu hade jag en egen. Jag hade också en egen. Ja, men jag var på en annan dansutbildning och hade det. Vi hade det jättekul. Alltså vi hade det roligare på min. Tror jag inte. Jo, de lärde sig mer av mig. Nej, de blev jätteinspirerade av mig. Alltså de var mega duper ultra inspirerade av mig. Okej då, du vinner. Jättebra. Julia, hur är läget med dig då? Tack för frågan. Ingen fara. Jo, men nej, men jag mår inte så bra, va? Jag mår skit. Ser det. Vadå ser det? Syns det? Nej, men du har klagat hela förmiddagen. Ja, men vadå ser? Då säger man hör det. Nej, men då ser jag sjuk ut. Nej, lite. Ja, jag mår dåligt. Nej, men jag känner att jag är sjuk.
Eller inte sjuk. Ja, nej. Ja. Liksom, men jag identifierar mig som sjuk. Nej, men Jag känner att jag är sjuk. Ja, men du vet när man känner att förmodligen vet så här, kommer gå över imorgon. Men du vet man känner att det börjar så här, man börjar frossa i kroppen, jag har jätteont i huvudet, jag är jättehängig, känns som att jag har feber. Jag har ont i hela kroppen och jag vill bara lägga mig under täcket och sova. Så jag känner mig fuk. Synd om dig. Ja, det är synd om mig då. Men jag håller ut. Vi har den här inspelningen och sen har vi en till. Jag tänkte att jag bara ska hålla ut och sen... Ja, det är köttig dag idag. Det är en väldigt köttig dag idag, men jag vill inte ställa in den för att jag mår dåligt. Jag vill köra på. Men imorgon är redigeringsdag så då får du sitta stilla i alla fall. Ja. Men det som är så kul, eller då går jag över till vad hänt i veckan, Julia. Jo, men då vill jag berätta något som typ hör ihop lite med det här. Och det är lite komiskt, för det första avsnittet sitter vi och pratar om alkohol och då säger jag liksom att jag gillar inte att dricka och jag gillar inte att dricka. Och så, för då blir jag så dåligt och du bara ja, du mår så dåligt den efter. Jag bara ja, nej, fy, det händer aldrig. Men jag var ute i lördags då. Min kära vän Victoria fyllde år. Vi var hemma hos henne, käkade lite, drack ett glas vin, hade det bara trevligt. Jättelugnt liksom, alltså mysigt. Sen bestämde vi oss för att åka till Jacquelines och dansa lite. Det är ingen nattklubb, det är mer restaurang, bar, festliga restaurang ska man säga. Ja. Och vi går in där och det som hör till det här storyn också som var kul, det är att det som händer är att två män typ så här 45-årsåldern kommer fram till mig direkt och bara hello, where are you from? Och typ så här presenterar sig liksom. Och jag bara hej Julia, hello, I'm from here or not really, but what do you mean? Jag fattar liksom ingenting. Och de var från Bulgarien och Island och de började berätta det och det andra och då började jag typ så här som var lite glad och peppad liksom. Jag dansade i Bulgarien och då började han vart då och så började vi prata om det och så började han visa bilder från sin hemstad och jag blev värsta så här investerad i hans berättelse och sen kom mina vänner och räddade mig. Men något de också sa var are you here for the event? Och jag noterade inte det. Och så gick jag vidare in så här, fick en drink som en kompis köpte till mig och så kom nästa fram bara hello och presenterar sig, verkligen tar i hand. Man bara hallå, I'm from India. Okej, jag har dansat i Indien en gång. Where? Och så började jag berätta om det och så började han berätta om det och då började han berätta om liksom sin familj och visa bilder och jag var så här, how old is she? Vet, jag blev liksom för insatt. Han bara, you here for the event? Och då jag började fatta att det är någonting knasigt där. Så jag kollar ut över publiken, över alla som är där inne och märker att det är en konstig vibe. Människor står ensamma. Och typ inte i grupp utan verkligen ensamma och ser äldre ut. Ja, det var bara en konstig vibe. Då visade det sig att det är ett event där då för människor som vill lära känna någon. Aha. Inte dating. Absolut inte dating utan mer träffa nya vänner. Ja, jag fattar. Och ingen var ju typ från Sverige. Och det är oftast att de jag pratar med i alla fall i typ 3 år. De jobbade i Sverige. I Stockholm. Och hade ingen familj här, inga vänner här. Så de går på så har de en grupp. Det finns en app tydligen. Där man kan träffa nya människor i Stockholm. Och de har så aktiviteter. Så om det är någon som är intresserad av det här, vad heter den appen? Jag har ingen aning, jag har inte kollat upp den här appen. Tänkte som du tjötar så mycket med dem. Han visade mig appen där för jag var tvungen att fråga henne. Vad har du snackar om? Jävla event. Jag är här för att fira min kompis. Vad är du här? Men ja, så är det. Då bara han så här, du borde följa med på vandringen imorgon. Och jag var så här, ja vad kul. Alltså. Han bara, det är fika. Och jag var Du bara, jag hakar på direkt. Ja. Och då han berättade vad de brukar göra. Och det var någon gång har de träffats och ritat och målat. Jag bara, det här är så skumt. I alla fall, vi struntade i det. Vi var så här, ja, det är ingen vibe här. Det är stelt här inne och folk är skumma och går runt och presenterar sig själva och berättar deras livshistoria. Men vi dansar på, det skulle bara vara kul. Hade ett glas bubbel. Men det här glasbubblet tog aldrig slut. Och jag fyllde inte på det. Men det tänkte du inte på då? Nej. För det vi har vårt bord där, vi är 8 tjejer och Alex. Och så
Fylls det på hela tiden, men jag har inte köpt någonting. Men någon annan har ju köpt och fyller på allas glas liksom. Så det blev ju alldeles för mycket för mig. Fast jag sa till mig, och jag sa verkligen att jag ska inte köpa någonting för det är dyrt och jag ska inte dricka mer. Men jag köpte ingenting heller. Jag blev bjuden och jag visste inte om Stackars dig. Ja, stackars mig. Så jag vet inte hur mycket jag drack. Men vi hade kul. Var ute sent och sen kände jag nej men nu räcker det, så jag åkte hem. Satte mig i soffan, käkade mackor och kände bara jag måste gå och lägga mig för jag tror jag är lite full. Så jag gick och la mig, vaknade upp så 3 timmar senare av att jag måste spy. Och sen låg jag i soffan hela dagen och kollade på Prinsessans dagbok 1 och 2 på Disney Channel. Jag satt även på Lejonkungen 2. Jag bara låg där och var helt så här. Alltså det som är värt att noteras till det här också, det är att du kollar aldrig på film. Nej. Men nu gjorde att jag om du kollar på film för att jag inte är hemma och så, då kollar du på max en film och 70% av filmen kollar du i telefon. Ja, men nu var det att det är väldigt onormalt beteende för att vara Julia. Absolut, men det var inte så att jag kollade jättemycket heller. Jag sov, kolla. Men jag hängde med i storyn då för det var enkla filmer liksom. Och där låg jag hela dagen. Gick upp och duscha, blev för jobbigt, gick och la mig igen. Ja. Sen så på måndag var det fortfarande dåligt. Men jag ska jobba, jag har dansklasser så det var bara upp och undervisa. Och jag hade den här föreläsningen, det var bara att ta sig i kragen. Det blev liksom 20 000 steg den dagen. Tisdag, mår fortfarande dåligt. Börjar få ont i nacke och rygg, liksom det sätter sig liksom. Mår illa fortfarande, haft ont i magen, har sån magkramp. Idag är det onsdag och idag sitter jag här och känner mig sjuk. Alltså typ influensa-style. Jag har jätteont i magen också, verkligen kramp. Så fort jag äter någonting så krampar det. Så kontentan är en kväll av festande resulterar i 4 dagar av må skit. Potentiellt 5 dagar, vi vet ju inte hur imorgon blir. Nej. Och när jag inte sover så blir jag sjuk. Det är true. Så frågan är, var det värt det? Nej, inget är värt att må så här dåligt. Alltså vi hade jättekul och det var kul att hänga med tjejerna. Jag har inte varit ute med dem på som sagt flera år. Jag är aldrig ute så det var bara, och vi hade kul. Det var en kul kväll. Och alla hade kul. Och alla mådde dåligt efter. Så förmodligen var det samma för alla att vi inte vet hur mycket vi drack för ingen köpte någonting. Det bara kom in. Vi har pratat med alla och alla har mått skit. Och därav kör jag min nyktra period nu. Just av den här anledningen. Ja, fast det är inte så att du blir full och mår bakis. Det är inte av den anledningen. Alltså jag blir inte lika bakis som dig, absolut inte. Nej, men det blir du inte. Men det är inte heller att du har varit full mycket i sommar. Att det är därför du gör det. Ja, fast jag har ändå varit ute och festa några gånger i sommar. Du var ute en gång i april och en gång i maj typ. Ja, det är mycket för mig. Det är oktober nu, typ. Snart. Ja, men okej, jag ska inte gå in på, jag har redan berättat varför jag har valt att sluta dricka ett tag framöver, men det har varit, även om vi inte varit fulla i sommar, det har varit mycket drickandet i allmänhet. Ja, just när vi har varit på turné och det är fester och events och allt vad det är. Jo, men det blir ju det där glaset vi snackade om i första avsnittet. Man får ett glas, det blir ett glas till middagen, det blir ett glas på minglet. Men vi har aldrig druckit, jag har ju som sagt, som jag sa sist gång, jag shottar inte, men uppenbarligen gjorde jag det nu då. Så det var väldigt kul att hamna på något random meet a new friend event med människor som... Fick du några nya friends då? Jag pratade med 4 stycken. Och jag vet vad deras familjer heter och vart de bor. Men inte jag minns fel så försökte du kränga våran lägenhet också. Jag försökte sälja vår lägenhet också. Ja, hur gick det då? Nej, det gick inte så bra. Fan. Han sa att han var intresserad. Så jag kontaktade mig då. Han har inte kontaktat mig. Han letade efter lägenhet i Stockholm. Jag bara, well, I have one you can buy. $3 million. Yes. Ja, nej men så det är min vecka. Så det har varit... hittills har det varit vidrigt. Och jag undervisar 5 gånger den här veckan. Jag tänkte precis säga, jag hoppas det blir bättre härifrån. Nej, alltså jag har klasser hela veckan. Jag måste vara i toppform. Jesus myces. Ja, så ja. Pray for me att jag blir frisk och att det här bara går över imorgon. Så att det inte blir en influensa-style nu. Men alla är sjuka. Är de? Det är många. Jättemånga är sjuka. Det är väl sådana tider nu. They better stay away from me för jag ska vara frisk. Ja, jag vill också säga så.
tycker det har gått ganska bra hittills. Men inte spårar ur allt för mycket. Nej, kanske inte. Tycker inte jag i alla fall. Och det kommer nu, eller? Nej, vi ska inte spåra ut. Utan nu ska vi faktiskt hoppa in i dagens första ämne. Nej. Vilket är X. Uff. Vi ska gå igenom vad är dina X och vad är mina X. Ja, Men innan vi gör det skulle jag vilja definiera vad är en ick exakt? För jag blandar ihop det lite, tror jag. Jag tror det kan... jag tycker inte det finns rätt eller fel där. För jag har också en fråga där om handlar måste det vara motsatta könet eller det könet man dras till, eller kan det vara människor generellt? Precis, för det är också det jag funderar på. Är det liksom X en dealbreaker, typ så här, jag skulle kunna dejta en person som, eller är det bara saker man stör sig på hos människor i allmänhet? Jag tror det handlar om personer, om just dating-grejen. Men jag har valt ut några X som jag har både hos... Men då, jag ville bara att vi är överens om det innan vi kliver in i det här. Så då är det saker som skulle vara en dealbreaker om jag skulle dejta någon. Fast vissa av Xen har jag skrivit upp, det är saker du gör och jag dejtar dig ändå. Ja, men det är skitsamma. Ja, men fattar. Saker jag inte gillar. Ja. Hos den personen jag dejtar. Jo, men typ en ick kan då inte vara folk som står på fel sida i rulltrappan. Nej, det tycker jag ändå inte. Men jag har, vi ser. Jag är med. Vi är ändå ett par. Vi behöver inte ha värsta. Vi kör vår egna tolkning, kör bara. Ja, Du sa ju någonting förut att du störde och saker hos mig. Kan jag börja med dem då? Jag har ju förberett lite punkter. Men när du sa förut om dina så hamnar en till ick på min lista. Alltså, det är lite fin gräns mellan om det är ick eller om det är bara saker jag stör mig på. Men det är folk som hostar som att de ska fucking dö. De hostar upp alltså inälvorna. Och det här är något som du gör alltså 10 gånger per dag. Den liksom. Ja, exakt. Tungan ut så här. Det ser ut som att huvudet ska åka ner och bli ett med halsen liksom. Och mitt i en konversation kommer också. Ja, jag säger att jag har ju astma också. Det är det. Jag har allting. Sen är det hemskt när gamla människor gör det. För då vet man inte om de kommer stryka med eller inte. Nej, men alltså, jag tappar allt när jag hör det typ in public och så. Jag kan inte koncentrera mig. I'm sorry. Du kanske inte ska vara ihop med någon som är allergisk mot allt då. Så jag hade inte med mig det i ekvationen när jag träffade dig. Well, grattis. Nu är du fast med det. Jag kommer hosta resten av livet. Har du inte hört min mamma? Jo. Hon hostar... Jag fattar ju vart du har fått det ifrån. Ja, hon hostar 24/7. Alltså jag ringer henne och bara hallå? Det är röstbrevlådan. Ja, det är jag med. Julia Host Hansson. Första X jag har, och det är lite generellt alla, tror jag. Det är när man pratar om vad sina X är. Jag tycker det är liksom... Jag vet inte. Fast det kan du inte säga, då roastar du oss båda nu. Ja, det gör jag nu. För att när jag har lyssnat på andra som pratar om X, jag vet inte, jag får en så här... Jag vet inte. Jag tycker det är en ick att prata om ick. Det blir som att man är så perfekt själv. Eller som att det den personen säger är en ick, att det gäller. För då kommer jag lyssna på det och bara... framförallt om det är typ... om jag tänker så här... Om jag tänkte när jag var liten. Och så hör jag någon som jag lyssnar på säger att... vi sätter en kille då och säger att jag hatar när tjejer har ett läppstift. Det är en ick för mig. Då kommer jag aldrig i mitt liv ha ett läppstift igen för att han sa så. Fattar du vad jag menar? Ja, jag fattar. Och så känner jag när jag lyssnar på andras X. Och vissa säger, de håller jag med om. Men när det kommer någonting som jag bara, men jag vet inte om jag gör det. Då blir jag så här osäker. Så jag tycker en ick att prata om ick. Men nu gör vi det ändå. Jag får lite cringe när folk pratar om X, som att man är så himla bra själv. Usch. Ja, fast jag tycker inte det handlar om. Jag fattar vad du menar, men nej. Ja, men som du då. Nu säger du att när någon hostar. Kommer ingen våga hosta någonsin. Alltså, så här då. Ni får hosta hur mycket ni vill, men så länge ni inte dejtar mig. Ja, då kommer jag. Ja, hej. Det är bara jag som får hosta. Okej, jag har en till ick. Liten diss till Bianca Ingrosso här faktiskt. I'm sorry. Oj. Som tur är så lyssnar hon ju förmodligen inte på det här, så att du behöver inte oroa oss. Oj, nu blir jag nervös. Du kikar ju på Wahlgrens värld. Och så rullar det på tvn hemma, eller på projektorn. Så kom det en sekvens när Bianca ska koka kaffe. Och hon har ingen aning, alltså whatsoever, hur man kokar kaffe.
Och jag störde mig så mycket på det. Så här då. Jag fattar att alla kanske inte är kaffedrickare och så här. Nej, då har du väl inte lärt dig koka kaffe förmodligen. Det är väl inget konstigt med det. Men jag vill att min partner ska kunna koka kaffe. Jag vill ju vara med en kaffedrickare. Det handlar väl mer om så här, det är en sån vardagsgrej man bara ska kunna. Att om man inte kan det så är fast man ju... har du inte druckit kaffe och dina typ päron inte gör det, inte vet Nej, men jag. det är samma som tvätta, man vet ju hur man tvättar. Ja, jag tycker inte att kaffe och tvätta är riktigt samma kategori. För mig handlar det mer om att typ som du och jag, så här, jag vill att du ska kunna brygga kaffe åt oss båda och så sätter vi oss på balkongen och dricker en kopp kaffe. Alltså det har ju att göra med lite vilken typ av person man är. Sätter vi oss på och verandan en person i domstolen och dricker kaffe. Nej men lugn nu. En person som inte vet hur man brygger kaffe, vi kommer kanske inte sitta och ha kaffedejter på balkongen. Det är inte så, det blir en ick hos mig, för det är inte den typen av person jag tolkar det mer som att man inte... Alltså så här, om jag ska vara ärlig, det var min första tanke att så här, det hamnar lite i samma kategori som inte kunna tvätta och sånt. Men om man ska vara lite schysst så de är inte riktigt... Okej, men då borde för tvätta, det måste du kunna. Du måste veta hur en tvättmaskin funkar. Men brygga kaffe, det måste du inte veta hur du gör. Så jag tycker det är inte riktigt samma. Men då är ju en ick för dig att om man inte dricker kaffe heller. Ja. Det är en ick för dig, ja. Ja, 100. Tedrickare, hej då. Okej. Återigen vill jag bara säga, när du tänker så här, som du sa förut, att det kommer ingen våga dricka te någonsin. Nej, drick hur mycket te ni vill. Men min partner får inte bara vara en tedrickare. Du måste dricka kaffe. Jajamän. Hostfri kaffedrickare sökes. Du är inte färdig med listan, det finns mer. Är det min tur nu? Ja. Det finns ett ljud jag hatar. Och det är det här. Naglar. Jävlar vad du hatar det. Jag tålde inte. När folk sitter och... alltså du vet som så här, jag kan inte säga det, naglar mot en griffeltavla ökar jag ryser i kroppen. Eller så krita på en griffeltavla. Det är samma, det är så känner med naglar. Och då hänger det lite ihop med någonting du gör. Du klipper dina tånaglar och det smäller så högt, det bara pang, pang, för du har en sån här klipptång liksom. Jag är ledsen att jag klipper mina naglar för högt, älskling. Jag ska tänka på det. Men jag ska köpa en ljuddämpare till nagelsaxen. Man klipper ju tånaglarna efter man har duschat. Nej. När de är mjuka. Nej. Jo, det gör man. För då smäller det inte. Det är det som är det goda. Nej. Och jag bara hör de där nagelbitarna flyger. Och jag bara typ sitter och ryser. Jag bara, har du tånaglar i hela toaletten? Men du har ju problem. Nej, det är du som är problemet. Jag bara, och så vet jag inte, det är så här. Det är minst 10 smällar. Så jag sitter bara ett rycker så här. Och det gör de med öppen badrumsdörr. Och den jävla tången. Köpa en nagelsax för fan. Jag vill köpa en åt mig då. Nej, jag vill inte. Då är man så här. Och så blir dina naglar så här kantiga och sånt där. Så när du ligger i sängen så känner man hur du river mig med dina kantiga, äckliga tånaglar. Men då har jag en tilläggsfråga på det. Eller tilläggsfråga, det var min första fråga. Jag hade inte ens en fråga innan. Det är lugnt att käka naglar och så, eller? Det är inga konstigheter. Tänkte på att du själv brukar typ stoppa ner fingrarna ner i halsen och käka dem. Jag biter på naglarna, ja. Väldigt mycket. Det är därför jag har lösnaglar, för då kan jag inte bita på dem. Så fort du blir stressad, alltså då åker handen in i käften och du börjar gnaga. Jag måste ha något på naglarna, nu har jag gel på. Jag måste ha det, för annars biter jag. Så nu biter du inte, menar du? Nej. Men det sen kan det att jag biter av nagellacket också. Det är en annan sak. Ja. Men är inte det ganska intressant att din ick är liksom att jag klipper naglarna högt, men du käkar dina egna naglar? Jag käkar inte dem, jag jämnar ut dem. Ja, och sen en tilläggsick på det då. Det är nu så här under täcket så här, dra bort skinn från fötterna typ, eller gräv fötterna. Och jag vet direkt, vad gör du? Och det är bara, inget. Du säger att du har någon sån här liten skorpa på foten eller någonting, något skinn som du ska dra bort. Och vart hamnar den sen då? Någonstans i sängen. Alltså jag spyr, jag kräks. Det är en ick för mig. Det var så att jag försöker göra det diskret också, men du märker direkt. Nej, men alltså direkt. Jag vill att du går och gör pedikyr. Det är det jag har sagt. Slipa fötterna. Klipp dem ordentligt. Jag tror jag aldrig gjort det faktiskt. Ja, jag ska ta dig dit så du slipper pilla på dem och klippa dem så. Stackars någon som jobbar där kommer få en chock. Nej, det finns värre.
Fortsätt. Okej, jag har en till ick. Mhm. Det här tror jag kan vara min värsta ick av dem alla. Det Oj. finns inget jag stör mig på så mycket som det här. Gäller det mot vad ska man säga? Kom igen, svenska. Gäller det personer du alltså, ska dejta? Eller gäller det generellt till alla människor? Nej, men personen jag ska dejta. Ja. Men de här personerna kommer jag alltså inte dejta på, alltså de kommer inte ens vara inom en radie på 1000 mil. Fattar. Folk som håller på med fucking spel i relationer. Alltså, fy fan, alltså jag spyr, jag kräks. Ja, så här, okej, men typ, men du tog 3 sekunder för han att svara, då ska jag inte svara på hela dagen för Men att leka så svår. här bitch-spel är fy fan det gillar inte värsta jag jag inte heller. vet. Jag har haft kompisar som har dejtat sådana personer. Och så ska man vara lite medlare och rådgivare. Och det är typ nästan värre ick. Men den här personen frågar om ens råd och grejer. Sen skiter i dem fullständigt. Jag vet. Och så fortsätter dejta den här personen. Och sen kommer något hela bitch moment igen. Och så blir kompisen ledsen eller beklagar sig. Och så ger man råd på nytt. Och så skiter de det igen. Och så bara fortsätter det i all oändlighet. Ja. Fy I fan. hear you. Och så värst att de här bitch-personerna, de är ganska duktiga på att manipulera Jätteduktiga. den andra. Ja. Så att min kompis då i det här fallet, den personen blir ju helt fucked up. Ja. Men jag gillar inte heller det där spelet. Det känns också så himla 2012. Ja, men alltså tycker du om någon? Visa det då. Vill du skriva till någon? Skriv. Alltså, Ja, men jag tycker också det, men visa att du är intresserad. Nej, men jag vet vad, jag har pratat med mycket av mina kompisar och alla håller inte med. Det är fortfarande the game is out there. Men jag är en simpel människa. Alltså så här då. Så fort någon håller på, jag det kommer fattar, dra. det är klart man får ju spela lite cool. Klart man inte kan lägga ut alla kort på en gång. Nej, men det ska ju Men inte vara det typ är inte såhär. det jag pratar om. Jag pratar om alltså så här, men som du sa, inte svara på typ 3 dagar och Ja, men för att så här, leka svår. skriva med flera samtidigt och gärna vara lite öppen med det liksom och Ja, men spela spel. svår med flit. Ja. Spel, jag gillar inte heller spel. Jag går vidare. En ick för mig. När man inte gillar mat. Och då menar jag vad att menar man du? är kräsen i maten. Ja, då gillar du inte mig. Du är inte kräsen i maten. Lite. Nej, absolut inte. Men du vet såhär, jag äter inte fisk, jag äter inte. Det menar inte jag om man är vegetarian okej. eller sånt. Men så, jag gillar inte fisk, jag gillar inte det. Jag gillar inte det, jag gillar inte det. Jag ska absolut inte testa någonting nytt. Kaffe, vin, allt sånt där. För mig för mig var det bara kaffe, men din gräns går längre. Nej, men ändå så här, när man inte tycker om saker och ännu värre då när man inte vågar testa saker. Tänk om jag skulle ta hem dig till min familj och servera dem mat. Och så vet jag att du inte äter någonting. Då sitter jag ju där och tycker det är skitjobbigt för att du sitter och typ håller på att dö för att du inte vet vad du ska göra. Så blir det bara stelt. Istället för så, det här var gott. Alltså visst, du gillar inte tomater. Min mamma gör en egen sallad till dig för att Ja, det är så jävla pinsamt. Jag hatar det. Nej, men tänk då, det finns ju så många. Jag har jättemånga kompisar. Förlåt hörni, men ni måste lära er äta mat. Som inte gillar saker. Alltså man behöver inte gilla allt. Det är inte det jag säger, utan man som bara, jag äter bara det här. Sen du är inte easy to keep up with för att du äter allt. Jo. Alltså vi har flera gånger suttit och försökt komma på någonting som du inte äter. Och den listan är fortfarande tom. Ja, men typ såhär. En klassiker, typ såhär. Den klassiska frågan, blodpudding. Svingött. Ja, men 90% kommer säga ew, men de har förmodligen aldrig smakat. Men jag fattar, okej, blodpudding, det är lite, okej, det var ju, vi tar ärtsoppa. Ja, det tror inte jag äter. Nej, okej, men jag har typ precis lärt mig äta det. Det är ingen favorit. När lärde du äta det? Du har inte ätit det någon gång under de 7 åren vi har varit tillsammans. Jo. Ja, Nej. inte hemma. Nej. Nej, men sen vet man på lunch med pappa på byggarbetsplatsen. Nej, men då man lär sig äta det. Okej, men ta något annat då som sill. Gott. Ja, men du tyckte inte sill var gott från början. Nej, det har jag lärt mig äta. Exakt, för att du vågar testa. Mm. Men folk som bara bestämt sig, det är det jag menar. Som bara, jag gillar inte det. Jag gillar bara kokpotatis. Jag gillar inte när det är grillkrydda på. Men nu känns det inte som att du pratar så mycket om motsatta könet. Nej, jag pratar egentligen om alla, men om det skulle vara. Jag gillar att vi försökte definiera vad gränsen när för jag X var. pratar, då får du vara tyst. Ja, för jag sitter och försöker. Jag är sjuk.
Hjälp mig. Jag kan inte andas. Synd om dig. Jag får inte hosta, jag får inte snörvla, jag får inte... Jag bara, hör mig, se mig. Vad tappar jag bort mig också. Hade det varit någon jag dejtar, det hade varit en dealbreaker. Ja. Damn. Om jag skulle säga, jag förberett mig att jag gillar inte... Så något så här jättevanligt. Jag gillar inte skinksås med pasta. Nej, varför inte det? Vad är det du inte gillar med? Nej, jag bara gillar inte. Jaha, just det, du gillar bara 3 maträtter så det är dem du äter. Okej. Jag vet inte om jag hade så mycket mer x nedskrivna. Nej, jag har jättemånga. Jag bad dig förbereda, du hade 3 stycken. Men jag filmar min telefon så jag kan inte kolla emellan tyvärr. Då fortsätter jag. Ja, men gör det så kanske jag bollar ifrån det. Det här gäller alla. Okej. Men om det skulle varit någon att dejtar, då är det en dealbreaker. Väluppfostran / artighet. Ja, true that. Alltså, så enkla saker. Tack. Jag skulle dock vilja säga att den hör ihop lite med min också. Det är samma typ av person. Ja. Ta den bara. Men vi sitter ju här och har en konversation. Nej, jag berättar någonting. Sen får du prata. Vilken härlig konversation. Jag är så ansträngande den här inspelningen. När de här enkla sakerna med att tacka. Eller så här, håll upp dörren för någon. Men alltså, vi har en kompis vi jobbar med. Kommer ihåg när vi jobbade med honom? Första gången. Och då sa vi, gud vad artig han var. Vad trevlig, vad väluppfostrad han var. För att han... Du vågar inte namedroppa eller? Nej, jag vill inte namedroppa. Nej, okej. Och så kom vi på det att men det är inte ofta man möter på det idag. Typ om vi köper en kaffe till den personen och säger den tack, inte bara och tar den. Nej, men det är sant. Eller om vi bjuder på mat, tack så jättemycket för maten. Man tackar, man är artig. Och det kommer in på väluppfostran också. För det här, idag hände grejen på föreläsningen var på i morse. Aha. Jag hörde folk gäspa. Så här. Vänta lite, du gäspar högt. Det var en tjej satt bakom mig, hon gjorde det 5 gånger. Jag fattar att du är trött, jag är trött också. Jag har typ feber, sitter här och... Men det handlar ju om respekt för den som pratar. Det är artigt, jag är hitbjuden. Nu sitter jag här och lyssnar på den som har föreläsning. Jag kan inte sitta och... Så här vuxna människor. Du satt ju inte och var aspigg direkt Nej, heller. men jag gäspar tyst. När jag gäspade, då vände jag mig åt ditt håll så här. Alltså, det lärde jag mig jättetidigt att man gör inte det. Ska man gäspa får man hålla för munnen. För det är fult och det handlar om artighet. Nej. Du gjorde så här med naglarna. Ups. Cute gäsp. Nej men typ sådana grejer. Och jag satt och typ blev förbannad. Jag typ skämdes. Och den som stod där uppe var ju typ såhär, hoppas jag inte tråkar ut er med all den här faktan. Och alla bara och jag kände bara, gud. Ja men det är en för man vill inte heller behöva vara orolig över sin partner i sociala sammanhang. Exakt. Man ska kunna släppa dem fri så att säga. Och kunna lita på att de sköter sig själva. Ja men inte såhär, nej vad har de sagt nu? Fan, vad har de ställt till med för skada? Nej men återigen, om du är hemma och käkar hos mina föräldrar, vi sitter och äter och så tackar du inte för maten. Eller om du häller upp vatten till mig, då tackar jag även om det är du, tack. Man tackar, ja det gör. Det ska jag testa. Man tackar. Och det kan, jag tycker artigheten, den har fan försvunnit. Jag ser det ibland hos kompisar också, jag får typ, det kryper hela kroppen. Om en servitris kommer och serverar dig. 1, ignorerar du och fortsätter konversationen. Eller säger du tack. Nej tack, 100%. Exakt, men det är inte en självklarhet. Jag avbryter min konversation för att säga tack. Och sen går tillbaka till konversationen. Det tycker jag är artigt. Och det är en ick för mig när man inte gör det. Klar. Kommer du på någon? Jag har fler. Du stör dig väldigt mycket på folk alltså. Ja. I can tell. Jag var snäll här. När folk är för fåfänga. Jag kan säga alltså du vet, alldeles vet. Om du går förbi en byggnad och det är ett fönster. Du får titta. En gång. Men inte hela tiden. Eller vet man pratar med någon och så ser man att den så här kollar in sin spegelbild vart den än går. Om det är en bil. Man kanske spegelbild överallt. Inte bara säga en gång och så rätta till håret lite utan
Ja, och när det blir för fåfängt och man kollar upp spegeln, man kollar i telefonen hela tiden och man pillar med håret och man går in på toaletten och ska fixa sig och man tar typ 5 timmar på sig och är aldrig nöjd och när man blir för mycket, och det tycker jag är det värsta hos det, om det ska vara som partner. Man får vara fåfäng, det får man vara. Ja. Det är inte det, men när man är för fåfäng att det blir liksom störande. Då skulle inte du komma bra överens med hon, vad heter hon, Amanda i PH? Nej, det skulle jag inte. Sen, det är TV, det är TV, I don't know klippt, hur mycket det är vinklat, men det är de har ju vinklat det som att hon är sjukt fåfäng. Det är typ det sjukaste jag sett. Ja, det är nick för mig. Men sen tror jag inte det var så i hennes fall. Men ja, det är nick för mig. Ja, nej, men det kan jag hålla med om också. Det är osexigt. Eller så här, för mig tyder det ju snarare på en osäkerhet. Och det är det som gör det osexigt. Ja, det är väl typ det då. Att man inte är bekväm i sig själv. Ja, men också typ att just man nu, inte... alltså så här, när vi åkte hit från föreläsningen. Alltså, det var ju fucking orkan ute och vi åkte elskoter. Håret flög överallt och frippan pajade helt. Jag har ingen aning hur det ligger just nu. Nej. Men det är vad det är. Jag vet hur jag ser ut. Eller, Jo, alltså... ja men absolut. Nej, men när det blir liksom att andra personer får vänta på dig för att, eller vet man sitter och pratar och så är någon som typ en spegel och lyssnar inte på det längre för att spegelbilden var viktigare. Det är klart jag kan inte gå upp och så här, har de här tänderna, hur ser läppstiftet ut? Det är inte det jag säger, men det blir för mycket. Och bara nu, lägg ner. Jag gick in och googlade lite förut på X, vad andra har för X. Och jag blev äcklad direkt. Killarna skrev typ såhär, när tjejer är för spacklade eller har plutläpp eller så här ankläppar och när de är så färg. Jag bara, vem är du då? Vadå spacklade? Vet du hur mycket smink den tjejen du har på din bakgrundsskärm har på sig, eller? Ja, som det är classic. Ja, det Hon, Von Tillander, hon har ju roligaste icken av alla. Det var hon som gjorde den här trenden på TikTok. Han är 10 av 10 men han själv skannar på Willys. Vem sa att det var? Hon heter Von Tillander. Okej. Aha, ja, den har jag sett. Ja, den är ju rolig. Ja, men sånt är kul. Sånt är kul. Jag tror det var Alice och Klaras på. Det var någon som sa, jag tror också en Voi. Att man åka Voi. Va? Ja, exakt. Jag vet också, det har jag hört. Nu kommer du aldrig åka Voi. Jo, 100. Jag skiter i. Okay. Jag har ju dig så jag är klar. Ja, just det. Jag hörde också någon annan som sa det som en ick. Killar som lyssnar på radio. Ja, det hörde jag också någon sa. That's you. Jag är stolt radiolyssnare. Ja. Jag hade också några som jag blev träffad av. Så jag bara... På tal om radio ska vi diskutera lite vuxenpoäng. Ja, okej. Så här är också förberett några. Nu är det ju mer hos sig själv då, antar jag. Vad man anser som man själv gör i vardagen som är vuxenpoäng. Ja, men lite background story kort till detta då. Det är att vi har snackat mycket hemma om att bli äldre. Att man märker så mycket att man blir äldre. Yep. Och då har vi kommit på saker som vi inte skulle gjort för typ 5 år sedan. Eller som är nytt i våra liv, som är självklart idag. Som är lite vuxenpoäng. Att man bara, men gud vad vuxen är. Och sådana poäng har vi samlat lite. Jag har gjort en egen anteckning som inte du vet om. Jag har också en egen anteckning, ja. Ska du börja då? Ja, vi kan börja enkelt. Och min första vuxenpoäng är att fylla 30. Det är ju en vuxenpoäng i sig själv. Va? Nej, men den gills ju inte. Jo. Ja. Okej. Ja. Min är, det här är lite mer saker liksom. Att du börjat tycka om vad ska man kalla det? Jag vet inte vad det heter. Färska örter, kryddor. Alltså typ att jag blir typ såhär, det blir jätteviktigt för mig. Typ färsk persilja, basilika, dill, koriander, allt sånt där grönt som man köper på Ica liksom, som man bara gått förbi innan. Ska man ha en krydda, då köper man ju en krydda liksom. Men nu är vi så här toppa med persilja, det är så gott. Jag uppskattar det så mycket. Varför har vi inte det hemma då? Vi har det. Nej. Jo. Nej. I frysen. Jag har köpt fryst. Men det är ju inte färskt. Nej, men det blir det, för när de är bara frysta, de är hackade och frysta. Inte sådana du har torkat i en kryddburk. Och så lägger du på det. Alltså, nej, jag ser framför mig de här som står i den här, den här marmorlådan som alla har på köksbänken. Och så plockar man lite blad. Ja, men det kan inte vi ha, för vi är inte hemma så mycket. Nej, men det är en vuxenpoäng. Att uppskatta persilja. Då är man gammal alltså. Ja. Du ska aldrig höra en 18-åring bara, jag älskar persilja. Snälla, hur lät 18-åringen? Jag älskar persilja.
Kan du toppa mina köttbullar med lite persilja? Den där personen är en ick Bara för mig. var? Hela den personen är en ick för mig Aha, kan jag okej. säga. Mm. Ja men den jag nämnde förut som en ick, eller som jag hörde att andra säger är en ick. Och det är ju då att lyssna på radio är ju 100% vuxenpoäng. Det är det. Det är det. Ha på radion i bakgrunden. Vi gör ju på radion i bakgrunden när vi sitter hemma och jobbar. Ja, det är en ick faktiskt. Vet du Eller vad? säga det är en vuxenpoäng menar jag. Jag tycker det är Ja, vi sitter ju och skrattar. Jag tycker det är asoft att lyssna på radio. Dels på morgonen. Vi brukar lyssna på Rix FM, morgonsol ganska mycket. Och dels, det är skitkul. De gör roligt innehåll som jag får inspiration av till grejer som vi kan göra här i podden och sånt. De snackar om nyheter. Nice, man får koll på läget. Det är intressanta gäster. Och så är det schysst musik. Och så är de roliga också, det är mycket skratt. Jag sitter ju och skrattar. Och så är det tävlingar och sånt som man blir lite taggad på. Ja, men jag håller med. Men så liksom, är det gubbigt att lyssna på radio? Förmodligen. Bryr jag mig absolut inte. Men hade inte du gjort det, hade inte jag gjort det. Jag hade aldrig kommit på att jag ska se på radion. Typ så här Spotify-spellistor. Det är ganska drygt, för det tar slut. Ja, men det är tråkigt också. Nej, vi håller med. Jag har en till vuxengrej-poäng här då. När man stör sig på ljudnivån på en restaurang. Aj. När det är en dealbreaker när man tycker det är bra överhuvudtaget. Alltså, jag tycker det är så jobbigt. Ja, det är jättejobbigt faktiskt. Alltså det är en faktor jag räknar in när jag ska välja restaurang. Och det är jättesvårt, för om du söker på restauranger då står inte det hur ljudnivån är oftast. It should. Det står att maten är jättegod, lalala. Du måste gå in typ så här på recensioner och så hittar du en som är. Typ jag var på Bokerian med mina föräldrar för ett år sedan typ. Kaos. Och jag tycker om Bokerians mat så mycket och jag har pratat om Bokerian. Jag bara, vi måste gå dit, jag hade bokat bord och var jättestolt så här. Kommer dit. Och det var så hög musik. Och vi sitter och äter, vi hör inte varandra och man märker att alla stör sig. Det blir en stel middag. Maten smakar ingenting för att man brydde sig inte. Och sen är jag bara, men vi går vidare till ett annat ställe och så tar vi ett glas där också. Och så gick vi vidare och det var ju typ så hög musik på restaurang. Tog ett glas och sen gick vi hem. För att vi bara, nej. Men du visste ju att Bokerierna är ju ett festligt ställe. Alltså absolut festligare, men fortfarande man kan äta middag där. Fast, ja, med våra vänner kanske. Jo, men det var högt. För typ 5 år sedan när vi var unga. Jo, fast jag störde mig jättemycket. Det var så högt så att jag bara, nej, jag kan inte ens koncentrera mig på min squid. Jag har en vuxenpoäng som förmodligen är den vuxnaste av dem alla. Okej. Pensionsspara. Då är det hej då alltså. Och det är något vi båda gör. Ja, så är det. Dessvärre tänkte jag säga, men det är väl skitbra att vi gör det. Ja, det antar jag. Men fan vad gammalt. Ja, det är gammalt. Jag fick en tips en gång att man ska börja när man är 26. Det bara satt sig på min hjärna att då börjar vi sent. Vi ligger många år efter. Ja. Vi kommer inte klara det. Jag har 2 kvar. Och den ena är lite, vi har varit inne på det lite innan idag. Men saker man bör köpa att äta som var liksom så här, absolut aldrig i livet för. Typ så här mögelost, punschprickar, lakrits, alltså. Fast vet du vad, de har jag faktiskt alltid ätit. Jag har aldrig gjort det. Lakrits har jag inte ätit, som det heter. Men så här, Matador-mixen. Nej, men den äter ingen. Om du skulle säga det, jag skulle säga, gott. Eller om det där lakrits, vet du, så här rosa med så här kuber, rosa, vitt, svart. Nej, jag ser inte dem framför mig. Jo, det är typ så här fyrkanter. Jaha, Bassets typ. Heter de så? Jag vet, de har funnits i alla tider. Ja, på förpackningen den är lite svart och vit och så är det en massa godis och grejer. Och så har de gjort en gubbe av de här godisarna också. Ja, det låter nog. Runt huvud typ. Ja, det brukar vara typ 3 färger igen. Fett goda. Ja, men typ sådana jag har aldrig gillat innan. Och så här punschprickar som jag snackade om. Men vet du vad? Det är inte bridgeblandning i alla fall. Nej, men det har jag aldrig ätit, så det vet jag inte. Men innan då var det typ så här briost på sin höjd, men nu är det så här, ju äckligare den luktar desto bättre. True that. Och så här ost och vin. Ja, sådana grejer. Smaker man förr skulle bara. Då kan jag haka på den lite direkt. Jag skulle vilja påstå att beställa kaffedrinkar när du är ute, det är också lite vuxenpoäng. Ja, det är lite gubbigt till och med ibland. En Irish coffee, det är gubbigt. Eller en kaffe Karlsson. Jag gillar inte Irish coffee, men Irish coffee är riktigt gubbigt alltså. En kaffe Karlsson är också gubbigt. Fett gott.
Så nu espresso martini blev lite hypad på senaste år, men ja, vi som får den här, ja. Sen så kan jag passa på att slänga min polare Lars under bussen här också, men han har kommit upp mycket under den här podden. Han är ju sån som drar in dessertvin. Där snackar vi vuxenpoäng. Där är vuxenpoäng. Där är inte jag än. Nej, inte jag heller. Det går inte. Så förra veckan då fick jag ju lära mig att man ska inte bara gå på sina 3 senaste googlingar, utan man får välja vilka man vill av sina senaste. Ja. Problemet var ju då att jag googlar inte så mycket. Och jag kan inte påstå att jag har skärpt mig till den här veckan. Okej, vad har du så googlat då? jag är lite i samma mode att har jag ens googlat? Jag säger det varje gång. Ja, det har jag. Exakt. Man säger att man inte googlar, men jag lovar om alla går in på sin Google och kollar vad de har googlat senast, så får man ett skratt. Okej. Jag har googlat på, jag kan ta den här då. Slussen färdigt. Det är väldigt gubbiga googlingar här. Det på var vuxenpoäng. Kanske tog den lite med flit. Men vi var och spelade in vid Slussen häromdagen. De har ju byggt något, jag tror det heter, kallar det vattenparken eller något. Okay. Det är massa brygger där nere och där man ska vara typ så här bänkar och sällskapsytor och så. Jag tror det ska bli lite serveringar och så när det är klart. Vi var där och spelade in lite videos och det var superfint faktiskt. Det var väldigt trevligt tycker jag. Och då googlade jag för jag ville se när allting ska vara färdigt, och så vill jag se lite vad det ska bli, och det ska bli lite serveringar och restauranger och sånt, så att det ska vara klart 2025 tror jag. Hösten 2025. Så det längtar vi till. Det var det gubbigaste du har sagt. Det längtar vi till. Slussen är färdigbyggd. Ja, men det är ju väldigt... Den har byggts i 10 år. Slussen har lite stämpel, men det är fortfarande en väldigt trevlig location. Alltså, det kan bli, men Slussen har ju varit i ombyggnation i typ 10 år. Slussen är bara en byggarbetsplats. Se om vi är fortfarande i livet när det är klart. Typ. Ja, fortsätt. Jag ska... Ta den alla dina 3. Ja, inte kolla på det. Jag har inte lärt dig någonting. Sen har jag googlat på Drive-Thru Stockholm. Jaha du. Ja, vi ska ju spela in en ny Drive-Thru roulette idag. Det ska vi. Och det här gör vi lite för våra tittares skull. Det är ju inte så att det kittlas inombords av att göra en Drive-Thru roulette. Nej, absolut inte. Det är lite också för att vi har kört på alla ställen här i Stockholm. Absolut, men då får du ju lite kontext. Alltså, vi gör ibland YouTube-videos där vi beställer. Vi kör en drive-thru och så beställer vi det som personen framför beställer. Så vi säger mer eller mindre i luckan: hej, vi vill ha det som personen framför oss beställde, men vi vill inte veta vad det är. Exakt. Och så blir det blir. Och det brukar vi göra en YouTube-challenge av. Det kallar vi drive-thru roulette. Det är bara det att vi redan har gjort typ 12 delar och så spelar in den 13:e idag. Och våra tittare på YouTube älskar dem, men det går ju inte att göra de här hela tiden liksom. Så vi gör typ 2 om året, och nu är det dags för den andra då. Och jag har försökt kolla om det finns några nya ställen. Gör det inte. Nej, det finns inga nya ställen. Det blir de vanliga. Jajamän. Men vi ska med oss en spännande gäst. En hemlig gäst. Ja, vi håller den hemlig. Ja, tycker jag. Man får kolla på YouTube. Ja, då får man kika på YouTube om man vill se det. Kan man inte få allt men det är en artist, kan jag avslöja. Och sen har jag googlat på Bugatti Chiron. Alltså. Säger det dig någonting? En bil. Jajamän. En väldigt exklusiv Bugatti. Hur kom jag in på det här då? Jo, jag såg något på TikTok om Bugatti-modeller och kom jag tänka på när vi var i LA med Lars. Lars, varför inte han med i den här podden för? Varför heter inte bara podden Nina Julia Lars? Ja, jag vet inte. Då såg vi en Bugatti-modell där som är typ så här, jag vet inte hur få det finns av den, och det är så här typ 100 stycken eller någonting. Men det är sån här, det kostar typ $3 miljoner, alltså det är en bil för typ 30 mille. Och då vet jag att vi såg den i LA och då ville jag kolla upp vad den kostade. Så tråkigt. Ja. Alltså du måste steppa upp ditt Google game. Men du måste tänka mer kreativt. Alltså vad tänker du inte om vardagarna? Så här, undrar du det här? Eller vad skulle det vara? Ja, som alla mina googlar. Alltså saker som du får upp i huvudet som du bara vill få reda på i stunden. Men vet du vad? Läs upp dina stjärngooglningar. Jag har det för många, så jag kommer välja ut några. Först här. Kim Kardashian ass. Den var riktigt sjuk. Det var Slussen färdigställd.
Alltså jag är så gubbe. Och jag googlade det för jag kollade på Kardashians, alltså Keep It Up with Kardashian. Alltså jag är liksom 5 år efter, 10 år efter. Och det här är ju för när de har såna här extrema rumpor. Kardashian-familjen. Men de är väl naturliga? Absolut. Ja. Och så är Kim då, eller de är på någon resa och så har en paparazzi tagit en foto av henne och då blir hon jätteledsen för att hon säger att hon ser helt hemsk ut, man får aldrig se bilden. Så då blir man nyfiken på vad är det för bild, hur hemsk hon ser ut, hon är skitsnygg liksom. Och så letade jag fram bilder och då kom en massa på hennes, det skulle vara på hennes rumpa skulle det vara. Så jag skrev Kim Kardashian ass och då fick jag upp den direkt. och då var jag tvungen att visa det, jag bara, det här är helt sjukt. Den var så, jag tror de har opererat bort det nu, men det var sjukt där ett tag alltså. Ja, det är lite överdrivet. Ja, det var konstigt. Men det är en smaksak. Mm. Men det faller inte mig i smaken. Nej. Är det en ick skulle du säga? Alltså det är typ på gränsen till en ick. Okej. Okej, så jag har googlat Pernilla Wahlgren ålder. Okej. Jag vet faktiskt inte hur gammal hon är. Nej. Vill du veta? Hon lär vara, hon är över 50 i alla fall. Hon är 56. Ja. Mm. Ja, för jag kollade Wahlgrens värld så bara de sa någonting och så vill jag få reda på det. Sen har jag jag vet inte vilken av dem jag ska ta. Svenska kyrkan. Varför har du googlat det? För att Vänta, det har jag ju vet exakt varför ja, jag har googlat det. Exakt, det har ju varit en TikTok som har gått viral i Sverige. När det är en, inte präst, han kallar sig Inte en präst. biskop tror jag han sa. Aha. Vad är för skillnad? Där är vi nästa googling, ni ser det, är så mycket frågor. Och han kör värsta, jag vet inte hur jag ska förklara det. Han kör värsta rappen nästan. Nej, inte en rap, men de gör de med den här videon då vill dra lite mer folk till Svenska kyrkan. Ungdomar. Ja, ungdomar. Och då gör de en video där han slänger in massa trendiga ord. Typ som så här. Kan du spela den? Det är en otrolig vibe där inne. It's giving relaxation. It's giving lugn and ro. Slay. Icon. Legend. Alfa. Vi pratar med små bokstäver i kyrkan. Det gör vi. Respectful. Very mindful. Demure. Jungfru Maria. Havande. Very demure. Slay. Petrus. Ja, Alltså, för er som inte ser och har sett den. jävla rolig Då alltså. är det då en, säger man biskop? Ja, det står det biskop. I Svenska kyrkan som går runt och liksom typ så här visar upp kyrkan och här kan man sitter han där de här bänkarna och så bara relaxation. Och så pekar han på typ en tavla med Jesus på eller någonting. Han bara slay. Så här. Och så står de där också, det är någon sekvens när de har typ så här, tänk som en ljuskrona fast man stoppar levande ljus i. Och så bara är det en kort bild på det och de bara lit. Ja, exakt. De bara använder såna här nya ungdomliga ord. Så har de liksom gjort en video när en äldre präst i kyrkan då går runt och säger att det är bara kul. De har gjort det väldigt bra. Nu har ju folk försökt koppa dem då. Ja, det är tråkigt. Men han gjorde det, ja, det är tråkigt. Men han gjorde det på ett sätt som gjorde att det inte blev cringe. Så jag ville bara googla mer på detta och det är såklart fast mycket skriverier för det är klart det är många som inte tycker om detta. Ja. Och då är det bara kul att följa detta så jag ville bara följa det här dramat lite med Svenska kyrkan. Det var mina 3. Sen är det en massa andra roliga också men de ska inte gå in på. Tur vi ska spela in ett nytt avsnitt nästa vecka då. Då är det nya googlingar. Jajamän. Ja, summa summarum av det här avsnittet då. Jag är sjuk, jag kan lägga nu. Jag ber om ursäkt om jag har haft dålig energi. Men jag mår dåligt. Lär er att brygga kaffe. Hosta inte. Tvätta öronen. Ja. Vart jag tacka. Typ så. Och var inte kräsna i maten. Nej. Ja. Tack så jättemycket för att ni har antingen kikat på det här avsnittet på YouTube eller lyssnat på det där man lyssnar på poddar. Och gillar det, ge en review, släng en tumme upp, kommentera. Och ja, så hörs vi nästa vecka avsnitt. har vi en gäst. Första gästen. Det har vi. Spännande. Men mer om det då. Jajamän. Hörrni, ha det bra så ses vi eller hörs vi nästa gång. Hej! Ciao!